Hej Sören! Nu har du varit här i två dagar på Gastronomiskt forum i Nyköping. Vad är, dina, vi börjar slutet, vad är dina intryck så här långt? Jag tycker att det är ett väldigt intressant möte mellan god mat och goda samtal. Okej, okay, goda samtal. Du har deltagit i fem olika samtalssessioner kan man säga. Vilket, har, säga. vilket har varit ditt favoritsamtal? Det har varit mitt eget ämne naturligtvis, om gastronomiska regioner, hur man ska utveckla det i Sverige. Och jag tyckte att det, vi fick en väldigt bra diskussion om det. så att eh, Man blir förvånad över den kompetens som finns i en sån här grupp. Vi var väl ett 20-tal personer och eh, det kom fram mycket intressanta saker. Kan du nämna en? Ja, men just det här att när man, Innan man börjar etablera något sånt här att man ska vara väldigt klar för vad man vill, vilket syfte man har. Alltså att man inte på något sätt rusar iväg och gör någonting utan man är klar över vad man vill åstadkomma med sådana här saker. Men rent allmänt sett så, så består ju så att säga Matlandet utav dess regioner och det är väl också viktigt att inse det att det krävs ett, ett, ett stort engagemang för att bygga vidare på det. Du var ju här igår kväll och åt galamiddag och prisutdelning för Matverk. Och det var ju en regional tävling för produktutveckling. Hur upplever du den? Ja, men det är väl just en, en väldigt bra drivkraft i, i, i att skapa stolthet för det man har i regionen och framförallt ett nytänkande. Det är ju att man bygger kanske på traditioner men utvecklar det till någonting nytt och det är ju väldigt spännande. Tyckte, var det några produkter du hajade till på när du fick provsmaka under middagen som du kände wow, oj? Ja, det var flera stycken. Alltså, det var ju, ett, det var ju en, en del innovationer, kanske ganska enkla innovationer, men den här friterade strömmingen och hela den del, den var ju väldigt kul tycker jag. Men sen också getkorven som fick ett pris, och, tycker jag var spännande. Sen har jag själv försökt att baka ett sånt här dravbröd va? och inte riktigt lyckats, för vi, jag är ju själv ölbryggare. Och, men det här var ju lysande. Va? Ja, Det var en, en sörmländsk produkt. Du är ju sörmlänning också dessutom. Du fick vi se en sörmländsk produkt på podiet som pristagare. Och ett drabröd som du har öltillverkar. Det låter som om det står inför en utmaning. Jag gör det. måste själv utveckla det, där. <laughs> ja, det är bra. Jag får köpa det. Tack snälla Sören för att du har kommit. Och jag hoppas vi får en fin avslutning och att vi får samtala igen 2014. Tack.